många stater utanför västvärlden kan du nämna där alla människors lika värde står med i grundlagen, radio- och tv-lagen och i Skolverkets läroplan. Skriva fan du vill, men jag kanske kan skriva ovanligt istället för extremt. Här har vi liksom en samling med ja, väldigt diskutabel intellektuell bas som ändå är högaktade. Så att det här är en ganska extrem tolkning liksom, att det ska ha en massinvandring bara för att det står lika värde liksom. Det är en ganska extrem tolkning tycker jag i alla fall. Ja, vad tycker du? Det är vänstern som dominerar våra lärosäten. Det är en vänstervriden miljö och det blir extra tydligt om du som studerar inte håller med om perspektiven som belyser samhället från vänstern, feminism eller globalism. Eller om du som student problematiserar dogmer som allas lika värde. För det är vänsterns perspektiv och vänsterns analyser som gäller. Det är studenter som skriver i linje med vänstern, ja det dras medhårs. Och det som inte skriver i enlighet med vänsterns perspektiv, det kommer också dras mothårs. Det här medför att vi spelar ofta efter olika regler. Och om du vill ha ett bra betyg, eller om du vill ha en karriär inom det akademiska, ja då måste du också passa in i den här miljön. Annars kommer du inte att få tjänsten du söker eller forskningsanslaget som du behöver. Det finns en studie som belyser det här fenomenet på ett bra sätt. Och den genomfördes av professorerna Peters, Honeycutt, De Block och Yusin från bland annat King's College i London. De hade ett internationellt urval av filosofiprofessorer och utav dem så var närmare 75% ideologiskt orienterade åt vänster och bara 14% var höger. Och i studien påvisades det att professorer som är vänsterorienterade har en högre tendens till att diskriminera på grund av åsikter än professorerna som befinner sig till höger. Och i studien framkom det också att en del av deltagarna erkände att vara mindre benägna att försvara sina egna argument om det kunde leda till en höger slutsats. Det är sånt här som gör att studenter anpassar sig och väljer ämnen enbart för att bli godkänd. Men det är inte alla som anpassar sig. Vissa skriver om ämnen som är känsliga med frågeställningar som kan komma att ifrågasätta heliga dogmer. Ett sånt ämne är till exempel betraktelsen till att det är självklart att Sverige ska vara en mångkultur. Något som vilar på dogmen om allas lika värde. En student som var kritisk till den här dogmen om allas lika värde i sin kandidatuppsats var Robert Rosenqvist. Han beskriver utgångspunkten för uppsatsen så här. Denna kvantitativa och kvalitativa studie utforskar hur svenska massmedier har använt sig och förhållit sig till uttrycket alla människors lika värde under perioden 2012-2018. Studien har utgått från ett diskursanalytiskt perspektiv. Slutcitat. Och skriver man något som går emot vänsterlinjen, ja då kommer också att behöva försvara det på ett sätt som man annars inte behöver göra. Här är Robert Rosenqvist i samtal med sin handledare Sven Ross från Stockholms universitet efter ett utkast av sin uppsats. Ja, hej Sven, det var Robert Rosenqvist här. Ja, det är så. Har du tid att prata eller? Ja, ja. Jo, jag skulle ställa lite frågor om de här kommentarerna som du hade skrivit. Ja. Och då var det en där du tyckte att det var ett lite ensidigt urval i bakgrundsdelen, att det var för många invandringskritiska författare. Ja, det var ju bara invandringskritiska, eller bara Tullberg och de där andra, det var bara de två. Jo, precis. Men då vill jag fråga dig, menar du att de är invandringskritiska rent allmänt? Eller har de här två varit kritiska till den extrema invandringspolitiken som Sverige har haft i så fall? Alltså jag bedömde bara efter det du skrev. Jag har inte läst delar, så jag vet. Men man ser ju... Tullberg, jag kände inte till honom förut, men det såg man ju. För att, eller vad spelar det för roll? Liksom, så. Ja, rollen det spelar är ju att de är ju bara kritiska till den extrema invandringen som Sverige har haft. De är ju inte kritiska till de normala länderna.
De har ju aldrig kritiserat Sydkorea, Mongoliet, Vitryssland. Alltså Sydkorea och Japan är inte, de är inte normala länder. De är ju då, det är onormala åt andra hållet om man säger så. Okej, men det hörde ganska nyligen ett radioprogram om Japan till exempel. De har ju, som du säger, de har ju extremt liten invandring och det är ju väldigt... Okej, men... Det börjar tydligen bli ett ekonomiskt problem för dem nu för att de har en åldrande befolkning och... Okej. Där japanska experter börjar bedöma att det... Okej, man kan inte automatisera så mycket som helst. Så de börjar tänka att enda lösningen på sikt är att de måste liksom ta in yngre invandrare för att kunna rädda ekonomin. Alltså, så att Japan och Sydkorea är inte normala länder. De är åt andra hållet, så att säga, extrema åt andra hållet. Okej, men hur många länder utöver Sverige kan du nämna där invandrare har konsumerat 760... Ja, det har ju alltid varit... Kan jag få ställa klart min fråga först? Har ju haft ett inflöde hela tiden. Kan jag få ställa klart frågan? Okej. Min fråga var, hur många länder utöver Sverige kan du nämna där 60% av det statliga försörjningsstödet har gått till utrikesfödda i så fall? Ja, det är inte vet jag. Jag har inte forskat på den saken, så att säga. Nej, precis. Och jag tror att om du hade funderat lite på det så hade du nog sett att Sverige kanske är ett väldigt extremt land och att många av de här länderna som kanske beskrivs som högerextrema, de ligger nog egentligen i mitten när det kommer till synen på etnicitet och invandring, skulle jag tro. Och då menar du Polen och Ungern eller vadå, Ryssland eller vadå? Ja, jag uppfattar dem som mittenländer och att Sverige är kanske det mest extrema. Men har extrema. Du själv gjort någon internationell översikt av det där då? Vad sa du? Har du själv gjort någon internationell översikt av det där? Nej, de normala länderna, det är väl kanske snarare, jag gissar bara, ja, kanske sådana som Italien, Spanien. Jag menar, i hela Västeuropa, de har ju liksom mycket invandring. Och sen är det ju invandring av olika slag där liksom i... Mellanöstern, där har du mycket arbetskraftsinvandring, men det är ju närmast slavarbete nästan. Eller? Så det är enorma strömmar lite överallt fast de har olika karaktär i olika länder och så säga, olika delar av världen. Och frågan är ju om inte den karaktären som det har tagit sig i Sverige är extrem, där kostnaden kommer upp till 250 miljarder om året. Ja, och det kan jag och inte frågan... om det där korrekt eller inte. Okay. Men ja visst, du får väl använda det om du vill så att säga, men du får stå för det sen. Ja, det är väldigt lätt för mig att om någon skulle opponera mot det så är det väldigt enkelt för mig att... Att försvara det. Sen så hade du skrivit men, också... Men det där med ensidiga källor då? Du tycker inte det? Alltså, jag tror att du tar bara upp sådana forskare som ligger i linje med dina åsikter så att säga, och det som du vill visa. Det är liksom det som är bristen i vetenskapen, att du har liksom bestämt i förväg vad du vill komma fram till och sen tar du bara upp det som passar det så att säga. Okej, för då skulle jag vilja fråga också angående det här med ensidigheten. Ja. Om en vänsterextrem student skriver en uppsats med feministiska teorier om genus och intersektionalitet, måste den studenten då balansera upp den uppsatsen med liberala teorier som utgår från ett marknadsekonomiskt perspektiv och höger traditionalistiska teorier från kanske Mongoliet, arabvärlden? Eller är det okej att den studenten bara använder den vänster? Feministiska teorierna? Ja, det kan det väl vara, men den bör ju ändå ha någon slags kritisk självreflektion i alla fall. Okej, men är det okej att den bara tar författare som är håller på med feministiska teorier och inga författare som är liksom liberala eller det här var inte, jag pratade om teorier, jag pratade om när jag gjorde en empirisk beskrivning av en situation
Okej, du menar ja, statistiken som tas ja, upp? Ja, jag tänkte med Tullberg och de här. Ja, det var en verklighetsbeskrivning som var liksom helt ensidig. Okej, men gör inte många studenter det? Gör inte många studenter det när de ska utgå från de här feministiska författarna och när de vill få det till att patriarkatet är ett problem och så? Har inte de en ganska ensidig verklighetsbeskrivning då? Ja, det kanske de har, men det är... Så då är det ju uppenbarligen okej eftersom de studenterna tillåts att göra den så kallade ensidiga. Jag kan inte uttala mig om det nu. Jag har inte. Okej, men om inte alla uppsatser i huvudet. Nej, precis. Men om jag söker på kandidatuppsatser, finns det inte en risk att jag hittar ganska många sådana uppsatser som bara har tagit feministiska teorier och genusteorier och sånt där? Finns inte det en risk att man hittar sådana då? Jo, det finns. Ja. Och då besvarar ju det lite frågan på om det verkligen var så viktigt med att det skulle vara balanserat. Och dessutom så har jag redan sagt det då att jag bedömer att de här två, de som jag har tagit fram, är balanserade ur ett mer internationellt perspektiv. De är kritiska till hur extremistiska Sverige är, men de är inte kritiska till de flesta länderna. Jag tror inte att en somalier kan åka till Nepal, Vietnam, Förenade Arabemiraten och få de sakerna som de får här i Sverige och Skandinavien. Så att jag tror att det skiljer sig ganska mycket. Svenros förnekar att Sverige är ett extremt land och problematiserar Robes källor för att de skulle vara invandringskritiska och därmed förmedla en ensidig bild, något som inte är ett problem när utgångspunkten istället är vänsterfeministisk. Robert ringer upp sin källa, professor Carl Olof Arnstberg, för att höra med honom själv hur han ser på handledarens förnekelse till att Sverige är extremt och huruvida han och Tullberg är att betrakta som invandringskritiker. Jag menar det här med, alltså med rasismen eller antirasismen som nästan som en ny form av religion, det är ju specifikt västerlandet som det gäller för. Alltså Indien har ju ett kastsystem och något tydligare system för att göra skillnad mellan människor finns inte, därför att där föds man ju in i sin kast. Och kasterna är hierarkiskt ordnade, så att du kan inte undslippa det öde du föds till, så att säga. Något mer rasistiskt kan man väl nästan inte tänka sig. Mm. Men hela världen är ju, tänker ju rasistiskt. Om du, det är ingen legitimering, utan det är bara ett konstaterande av att så funkar och... Då hade jag bara en sista fråga, om vi får gå tillbaka lite till den här uppsatsen som jag håller på med. Och där har jag en överrepresentation av dig och Jan Tullberg i bakgrundsdelen i den empiriska beskrivningen. Och då har jag fått kritik för att jag har haft en överrepresentation av invandringskritiker. Och då vill jag fråga, ser du dig själv som invandringskritiker? Är det så du definierar dig själv? Nej, det skulle jag inte göra. Alltså invandringskritiker är ju för grovt, därför att det som är, och det skulle nog gälla för Janne Tullberg också, att vi är massinvandringskritiker och vi är kritiker av det mångkulturella samhället, att det är inte alls berikande, utan det är att bryta ner ett samhälle. Men invandringskritiker, det låter som att all form av invandring är felaktig. Det är nog väldigt få som tycker det. I vår moderna värld så måste man kunna röra sig fritt mellan stater. Men att ha en massinvandring, det är ett förbjudet ord. Men det är ett adekvat ord som Sverige har haft under de senaste två decennierna. Har fått en miljon nya invånare. Det är absolut en kritiker. Okej. Men skulle det till och med kunna vara så att om du och Tullberg var verksamma i länder som Japan, Förenade Arabemiraten, Vitryssland, att ni hade uppfattat som mer vänsterliberala och progressiva än majoriteten i de länderna? Ja, absolut. Okay. Absolut, mera än vad offentlighet. Nu, Vitryssland är lite knepigt, därför att det är liksom ett sovjetvälde som har överlevt. Men jag menar, väldigt
alltså hela Sveriges politiska fält ligger ju långt mer till vänster än kanske något annat land som helhet. Alltså folk som i Sverige kallas för konservativa skulle definitivt se som liberala i USA till exempel. Jag ringde till Carl-Olof Arnsberg för jag hittade hans nummer på internet och så frågade jag honom om han såg sig själv som en invandringskritiker som du hade stämplat honom som. Och då säger han att han är absolut inte ser som det att han är mer vänsterliberal än majoriteten av jordens befolkning. Och då är det så att han har just, i och med att han är professor emeritus i etnologi så han studerat många andra folkgrupper. Ja, sen så undrar jag också, när man söker på alla människors lika värde i Stockholms universitetsbibliotek så kommer din bok PK-samhället upp i resultaten. Men de senaste 10 månaderna som jag har sökt på den så har det stått att exemplaret har saknats av den. Och hur reagerar du på det? Det är ju en kontroversiell bok. Alltså, antingen så, och det är ju det konstiga att bibliotekarier tillhör de mest censurivriga liksom, utifrån en politisk korrekthet. Så att, det är ju en av tidens egendomligheter att de som borde slå vakt om att också kontroversiell litteratur ska finnas, de är de ivrigaste motståndarna. Så att det kan ju finnas flera skäl till att den saknas. Det intressanta är väl möjligen varför de inte vänder sig till förlaget som råkar vara mitt och köper in ett nytt ex. När man ger ut en bok då skickar man ut pliktexemplar som det heter och det skickar man till bland annat till universitetsbiblioteken. Och att ett universitetsbibliotek då mister det exemplaret utan att köpa in ett nytt, det är ganska anmärkningsvärt egentligen. Ser du att det kan få konsekvenser för demokratin i Sverige om ett av de största universitetsbiblioteken inte har den här typen av litteratur tillgänglig för studenterna? Ja, absolut. Är det ju, alltså jag vet inte vad du har för grunduppfattning, men vi lever ju en hårt censurerande tid. Och jag menar, just nu så pågår ju en rörelse som vill välta statyer, som vill ta bort filmer som är äldre med rasistiskt innehåll och så vidare. Vi lever ju liksom i en tid där ingen annan än etablissemangets röster egentligen får höra. Så i grunden är det en totalitär process, fast det är inte så många som tycks förstå det. Universiteten vill inte att studenterna ska ha tillgång till de här perspektiven. Det är en tyst censurering med gallring av kurslitteratur och en illa dold rensning av böcker inom universitetsbiblioteken. Allt för att bara etablissemangets röst ska höras. Vi går tillbaka till handledaren där Robert återigen måste försvara betraktelsen till att Sverige skulle vara ett extremt land. I enlighet med varje stats organisation och resurser då, det är ordagrant från artikel 25-22. Ja, och det är ju väldigt få stater som uppfyller det om du tittar på Förenade Arabemiraten, Qatar till exempel. Det är väldigt svårt att bli medborgare där om du kommer från Somalia till exempel. Utan de satsar sig på ett ordentligt bistånd istället. Så att det här är en ganska extrem tolkning, liksom att det ska ha en massinvandring bara för att det står lika värde. Liksom. Det är en ganska extrem tolkning, tycker jag, i alla fall. Ja, tycker du? Och majoriteten av... Ja, fast om du tittar på majoritet, 200 stater finns det i världen. Mm. Hur många av dem kan du nämna som där invandrare konsumerar 760% mer i socialbidrag än den inhemska befolkningen? I Sverige konsumerar utrikesfödda 60% av det statliga försörjningsstödet. Det kan du inte hitta i speciellt många andra länder i världen. Man kanske inte har någon försörjningsstöd. Du tar ju upp det på ett väldigt så ensidigt sätt. Vad menar du med det då? Ja, du tar upp bara när Tullberg och Arnsberg som klipper in lite Strömbäck lite korta, men du, liksom, du börjar med Tullberg utan att förklara liksom, vad han bygger på. Då. Ja. Tullberg och Arnsberg och sen som jag skriver också, det smugglar in han som jag rotar som har en helt annan syn då, så verkar det som att han
Ja, det framgår inte alls att han har en helt annan perspektiv på det hela. Jag tar upp det där så att säga. Men jag har också en fråga där lite om bakgrundsdelen. Är det viktigt att man har en balanserad teoretisk beskrivning som ger plats åt alla olika perspektiven? Eller kan inte man ha... alla, men det drar ju ner intrycket betydligt alltså, om du har så här lång tid. För det, så att, ja, men det... Okej, okay, för att jag tänkte lite på att det finns ett ganska stort antal uppsatser som går att hitta som är publicerade på Diva-portalen som är utgår från ett feministiskt perspektiv. Mm. De har ju bara feministiska teorier. De har ju inte så mycket höger traditionalistiska eller libertarianska teorier från och sådär. Hur kan de då ha blivit godkända och publicerade? Är det elever som bara har struntat i kritik? Jag säger inte att det kommer bli underkända, det får vi se. Men fokusera på din egen uppsats. Jo, fast varför de här andra uppsatserna är viktiga är att de här principerna som gäller för vetenskapen, de måste ju vara konsekventa. Om de inte är konsekventa, då är det ingen vetenskap. Och det är därför det här är väldigt viktigt. Alltså vetenskap ser ju olika ut. Alltså. Okej, så att ibland så är det okej att ha ensidig empirisk eller ensidig teoretisk beskrivning och ibland så måste man kan man inte ha det, menar du? Eller då? Nej, jag menar rent allmänt. Jag tycker att man alltid bör ha det. Men sen, jag är inte inblandad i alla uppsatser. Jo, fast ni som jobbar med det här, ni måste ju på något sätt hitta en standard som ni kan vara konsekventa med. För annars blir det ju att om man får en lärare, ja, då gäller en, en kutym eller en praxis. Och sen får en annan lärare, om det ska avgöra vad det är som gäller, då har vi ett problem, tror jag. Ja. Och då kan man fråga också om det verkligen är så himla vetenskapligt det här medievetenskapen, om det skiftar så mycket liksom, från uppsats till uppsats. Men vi kanske ska gå vidare då. Ja. Men alltså det här med alla människors lika värde, det är ju liksom ett sätt att försöka reglera det här. Eller liksom på något sätt kalibrera. Men ibland skriver du och kommer in på det här, det är ju sig som frågar om det är deskriptiv eller normativ princip. Och det är väl klart att det inte är, man kan tolka rakt som en desk i princip i den meningen att det är ingen som tror att det här är liksom implementerat överallt eller knappt ens på några ställen i full skala så att säga. Men det är väl en... Fast det är många människor som tror det i Sverige, kanske framförallt unga känslostyrda människor säger de här människorna har rätt och det här är rätt och så vidare, när det i själva verket, när man granskar det, ser man ju att det är ju bara någonting som människor tycker att det borde vara på ett sätt med mänskliga rättigheter. Alltså det är ju en norm och det är väl det som är poängen, det är väl det som forskaren där har pekat att den har ju den här principen om alla människors värde och rättigheter, att det ändå haft en viktig praktisk funktion då för att kunna motverka olika typer av förtryck och diskriminering. Så att, man får rimligare tycker jag, se det som en norm, en princip, den är kanske utopisk, kanske aldrig kommer uppfyllas i sin fullt ut eller kanske ens halvt då, men det kan vara ett kanske ett bra rättesnöre för ett mer humant samhälle, så att säga. Rosenqvist har en spännande approach. Och den består egentligen i att han använder en stil som man ofta förknippar med normkritik. Och det är helt enkelt att man angriper en idé med relativistiska argument. Och då blir ju ofta argumentationen lite svagare och lite situationsbunden och lite haltande. Och, så det är ett ganska effektivt sätt att angripa någon. Och då gör han det här med ett diskursperspektiv där han ställer sig frågan inte vad det är för någonting egentligen, utan snarare hur det här uppfattas som. Och
då blir det lite skrangligt, för att det uppfattas ju på olika sätt på olika sätt. Och sen används det på ytterligare sätt än det som egentligen är etablerat. Så att det blir liksom en väldigt skakigt resultat som kommer fram utan normkriken. Och det tror jag är väldigt, väldigt bra attack för att förbereda liksom en reflektion om någonting som är så omhuldat och heligförklarat som alla människors lika värde, som folk instämmer i utan att tänka efter, för att det är så alla människor säger. Men det är faktiskt inte så att människor tror det här på riktigt. Utan det här är liksom en konversationsgemenskap som säger så här. Och alla människors lika värde har ju en jättestor plats i den svenska debatten. I tid och otid kommer man in på den här tesen, som man kan kalla det. Och den får aldrig egentligen ett riktigt sofistikerat eller tänkbart försvar egentligen. Och i den här diskussionen som förs så framkommer ju indirekt i samtalet med handledare och annat hur man egentligen ska uppfatta det här. Och då finns ju flera idéer, och en är ju då att det är så att det här är en vision att människor ska ha samma värde. Men då måste man ju fråga sig, är det verkligen en vision? Och i så fall, ja, vilka då? Och att FN har det här i sin deklaration om mänskliga rättigheter. Det betyder ju inte att det är en allmänmänsklig vision, utan då får man nog gå till religionerna. Och religionerna är ju inte alls för den här visionen, utan de säger ju att skillnaden mellan gott och ont är ju framförallt vem som lever efter Guds bud och vem som inte gör det. Och här är alla religioner har ju den principen. Och vi har fortfarande en religiös värld. Så att normativt som vision så finns ju ingen grund för den här tankegången. Deskriptivt då, att människor är lika. Men det är ju ingen som tror på det heller, utan alltså man börjar ju inte en process om en människa ska dömas för mord eller inte mord. Men säga att vare sig han är en mördare eller inte en mördare, så är han lika bra för det. Utan alla sätter ju att det är en väldigt stor skillnad mellan en person som är en mördare och en person som bara är anklagad orättfärdigt för ett mord. Så att det här, var kommer lika värdet in någonstans? Det är mer en typ av slött godhetsprat när man pratar om alla människors lika värde. Det är liksom lite jantelag att ingen ska tro att han är mer värd än vad jag är. Så att liksom, hur man än mäter människovärdet, så den håller inte som norm, den håller inte som deskriptiv bild av hur människor tänker och tycker, och det gäller varken religiösa människor i den världen utanför Sverige och sekulariserade människor i Sverige. Så att frågan är egentligen vem det är som tror på den här satsen. I stort sett endast de som kallpratar och tycker att det här är det låter trivsamt när någon säger något. Det låter just att ingen är för mer än någon annan. Men det är inte så som någon människa egentligen anser. Men sen, ja, det här om utbildningsradion då. Det blir intressant att de tar upp just ett annat perspektiv. Men då liksom börjar de klaga på att de inte tar upp det i samband med att de inte skriver om det andra. Liksom. Så det, jag vet inte, det är ju först att de bara får ta upp det, att de måste alltid ta upp. Ja, fast det, i samband med invandringsfrågan. Då, fast det har ju aldrig skrivit att de bara måste ta upp det från invandringsfrågan. För tidigare, nej, det är min tolkning. Ja, alltså jag lägger väldigt mycket tid, eller jag lägger väldigt mycket text på att motivera varför det är så. Och då är det ju framförallt då att den här typen av ekonomi, det är inte det som det har betytt i den svenska diskursen, så
så mycket. Om jag säger att den här personen ställer inte upp på alla människors lika värde, då är det osannolikt att du associerar det till en person som har åsikter om inköpandet av läkemedel. Då tänker du kanske på en person som är nazist eller någonting liknande, som är emot hbtq-människor. Du tänker förmodligen inte på just den här specifika ekonomiska frågan. Och jag menar att om man nu ska problematisera det, så är det ju mycket mer rimligt att göra det utifrån ett relevant perspektiv för Sverige. Och då är det ju då relevant utifrån hur det har, hur uttrycket används i diskursen. Ja, ja, det är som du tycker. Ja, fast när man tittar på den resultatet av den kvantitativa analysen, så är det ju inte så mycket ekonomi det handlar om, va? Eller? Nej. Så då är det inte bara att jag tycker det, utan då är det ju det som jag kommer fram till. Du tycker att liksom att okej, men att man inte ska ta upp andra frågor, så att säga. Nej, det har jag inte sagt, men om man nu gör ett program som ska problematisera det här, då... Ja, då ska de vinkla det på det sättet som du vill, inte som de vill. Nej, utan jag säger att de ska vara konsekventa, därför att när de har tagit avstånd från människor med hänsyn till den så kallade demokratiparagrafen, då har ju det handlat om etnicitet. Då har det inte handlat om att den här personen vill inte att vi ska köpa in läkemedel, så nu tar vi på Sveriges Radio eller SVT avstånd från den här personen. Det har handlat om nationalitet och etnicitet. Och därför säger jag att jag skriver det också väldigt tydligt. Okej, men det är inte det vi diskuterar där. Vi har olika åsikter. Det är bra att vi diskuterar det, så att vi kommer fram till vad som är rimligt och vad som inte är rimligt, tycker jag. Ja, du vill ha olika uppfattningar. Men det är din uppsats, så du får skriva som du tycker. Det är samma människor i den här vänsterdominerade miljön som väljer ut kurslitteratur där det är obligatoriskt att ha med genderkritiska och feministiska perspektiv, oavsett vilken kurs det handlar om, och som också ser till att vissa perspektiv inte kommer med, och som tyst ser på när biblioteken gömmer undan litteratur personalen inte gillar. Det här är en kultur som sitter djupt rotad i universitetets väggar. Det är de här människorna som utbildar, handleder och betygsätter. Robert fick det på sin uppsats. Jag kommer läsa den en gång till, men om du vill veta nu, så ser jag ju den här uppsatsen som godkänd. Okej. Och sen får man fundera lite på betyg och sådär då, inom den ramen. Så. Ja. Ja. Är det något mer du vill säga? Kan vi avsluta? Nej, men jag tycker det är lite så här skillnad. Jag tycker inte att man verkar vara helt så här konsekvent med kraven från alla handledarna, för att det sista Sven Ross sa till mig var att han var tveksam till om den här uppsatsen skulle bli godkänd. Han klankade ner väldigt mycket på den, och under hela den här handledningsprocessen så har han varit noga med att allt ska vara helt perfekt för att jag ens ska få lägga fram den här uppsatsen. Och jag upplever liksom inte riktigt att den perfektionsnivån har hjälpt för många andra studenter, så jag tycker man har varit lite, borde vara lite jämnare där med från de olika handledarna faktiskt. Ja, jag har inte alls diskuterat någonting med Sven som har handlat dig om uppsatsen faktiskt. Okej. Faktiskt inte ett ord. Jag fick frågan förra veckan om jag kunde ta på mig, eftersom jag hade egentligen gjort min, men frågan mig i alla fall om jag kunde ta på mig och examinera den här, så att jag mer än så har jag inte pratat med honom. Men jag kommer ju stämma av med honom också. Det gör det. Man stämmer ju av med de som handledar och så vidare. Och är man jävligt osäker, så ber man ju om betygssättning, så ber man ju även om att någon annan ska läsa den. Ja. För att mer säker på det. Så att det brukar vi kunna hantera, tycker jag, rätt säkert. Alltså man måste titta på det här normkritik som ett sätt att angripa någonting som man tycker sig komma åt på det här sättet. Och då kan man säga att den gängse rollen med normkritik är att man hoppar på någon norm som är lovligt villebråd, det vill säga någon norm som inte har aktualitet egentligen, men som man gärna ger en snyting, hugger till lite emot. Och då är ju normkritik i den här relativistiska märkelsen en väldigt bra sätt att ta ner
enorm och göra den angripbar på något sätt. Då. Att man får bort den här högtidligheten kring den. Och det som Rosenqvist gör som är annorlunda är ju att han går ju på en norm som inte är ringaktad och lovligt byta. Utan han går ju på en norm som man nog skulle kunna rubricera som en högaktad fördom. Och i den attacken så ger han sig på någonting som man annars inte får angripa. Och det är ju det som är det modiga i den här approachen och också det fruktbara i den då. Jag har mera börjat i den här intellektuella konsistensen och se vart det leder. Men Rosenqvist börjar i andra änden. Han frågar så här att i vilket sammanhang används alla människors lika värde och vad är det för frågor man kopplar till den? Så att det blir mera liksom en sociologisk undersökning att i vilka diskurser är det betydelsefulla personer som använder den här normen? Och då får han ju faktiskt en annan angreppsyta på den här fördomen så att säga. En man får utifrån ett annat perspektiv som är mitt perspektiv där man mer tar det som en seriös teori. Medans Rosenqvist ser det här som ett socialt beteende då, som många människor tycker är användbart för just dem i den diskussionen. Så att det blir en väldigt relativistisk syn som är ett annat sätt att ta ner den här fördomen. Så att jag tycker det är väldigt förtjänstfullt och spännande och speciellt då när man rör sig och håller på med massmedia. Och det är väl urtypen för ett sånt fält där man kan säga att den intellektuella vakenheten är inte så stor men däremot konformismen är väldigt stark. Så att det här är liksom en omskakande och nyttig tankeställare som han ger. Och det tycker jag också att framkommer av debatten att de professorerna som kommenterar har ju liksom rätt svårt att egentligen angripa det här utan hävdar att de har en annan bild, men det har de ju inte, utan deras bild är just den här relativistiska bilden som han ger sig på, men han angriper den för att just vara en sociologisk bild som människor i det här fältet väldigt ofta bekänner sig till. Alla samhällen har ju liksom vissa normer och bryter man de normerna så möter man ju på patrull. Och då kan man säga att bryta mot normer som är allomfattande kan man ju se som modigt och framåt och men kanske inte alltid positivt. Men om man angriper normer som mera är att se som hyckleri, som någon sorts offentligt påstående som folk säger att de har men som de inte har egentligen, då kan jag inte se att det är någonting annat än en positivt att riva ner det där. Utan mina tankar går ju till Schumpeter som ju är nationalekonom som är känd då för olika teorier och också praktik då, där han går igenom hur en så att säga konstruktiv destruktion, hur man alltså kan förstöra saker och ting och genom det bygga upp något nytt. Så att han såg exempelvis industriella processer och sådär, att varje ny process som blir en allmänt accepterad produktionsteknik innebär ju också en dödsdom för den gamla produktionstekniken. Så att man river, men man river för en framtid konstruktiv. Och det går inte att vara konstruktiv utan att också vara destruktiv. Och det är väl i det paradigmet som jag ser hon, då Rosenqvists agerande, att här har vi liksom en samling med ja, väldigt diskutabel intellektuell bas som ändå är högaktade.
Och kan man hitta ett sätt att komma åt hyckleriet så ska man ju ta och göra det. Va? Och det är där jag tycker förtjänsten är stor. Och bemöten som han har fått visar väl snarast just att det skapar en viss oro då bland de troende att det här är ju inte en uppbyggligt för tron utan det är destruktiv för tron. Men det är också en destruktiv tro. Palestra Media är en donationsbaserad kanal. Stöd den media ni vill se växa. Swisha till 123 02 65 298. 123 02 65 298.